hörni, och välkomna till en ny vlogg, helt enkelt. Gud, mitt hår. Det är torsdag, klockan är 9:55 ungefär. Viggo är på förskolan, så himla skönt om man får säga så. Jag ska tvätta det här. Jag köpte ett alltså så himla fint klädpaket. Second hand då, i storlek 56, mestadels 56 och 50 till lilla syster. Jag fick hem det igår och jag tänkte jag skulle tvätta det. Jag är ganska säker på att hon har tvättat det, men jag tänkte att jag kör en snabb tvätt bara så att jag vet att liksom det. Och alltså det är helt sjukt vad fina grejer. Och jag har varit också så här väldigt, för det är väldigt bra skick. Det är liksom som nytt. Och jag fick betala 500 kronor för allt detta. Och det är typ 10 par byxor. Det är 5 pyjamasar. Det är en kofta, 2 klänningar, en mössa. Och sen typ 10 olika bodys. Helt sjukt. 500 spänn, så värt. Alltså de här, såna här byxor med såna här volanger på. På rumpan. Hur gulligt. Jag har ju väldigt mycket tomatplanter, minst sagt, eller väldigt mycket, men hur många har jag? Många. Allt det här är ju tomatplanter och så finns det några paprikaplanter också. Och alltså, man kan ju inte ställa ut de här i växthus förrän typ slutet av maj, tror jag, när det har blivit liksom riktigt varmt och att det inte är kallt och sådär, självklart. Och de har ju stått här innan då. Och här är det konstant solljus, typ. Och alltså de här tomatplantorna växer ju så fruktansvärt mycket. Så jag tänkte att jag testar att ställa dem här istället. Så jag har bytt plats på dem. Den här är skitful. Den ska inte, vi ska slänga skiten egentligen. Men jag har den så länge bara för att ha någonstans att ställa plantorna på liksom. Så att jag vet inte om det kan liksom sakta ner växtprocessen lite, för att alltså, om jag inte kan plantera ut de här förrän som en månad, alltså de kommer bli hur stora som helst och jag har inte plats för att de ska bli så stora. Så de får stå här nu, tänker jag. Det är ljust här, men det är inte lika mycket sol som det är på den sidan. Däremot så har jag flyttat på, alltså mina palettblad är ju helt crazy. Alltså, det här är ju en topp. Ni ser ju vad fin den har blivit. Det här är en stickling som har tagit sig ordentligt. Det var ju toppen på denna planta. Man ser här, tror jag klippt av den. För länge sedan nu, eller? Ja, vad var det? Kan det vara typ 1,5 månad sedan? Så inte så länge sedan då. De växer som galningar. Och den här sorten verkar verkligen gilla mycket, mycket solljus. Så jag ställer dem här, för jag har ju 2 till. och jag tänkte de kan vara kvar här. För här är det ju också liksom konstant solljus i stort sett. Men det börjar bli väldigt trångt att ha alla 4 här. Så då flyttade jag på dem. Och det här är ju också toppen av den plantan som jag också tog. Så alltså... Det gör ju lite ont i hjärtat när man klipper sitt palettblad. Men den blir så mycket buskigare och man märker liksom att den trivs mycket mer, så att säga. Jag vattnar de här alltså varje dag. Det är inte ens en... jag överdriver inte ens. Jag vattnar dem varenda dag. För att de vill ha väldigt mycket vatten. Du heller faktiskt.
gravid. Gud, jag är helt slut. Jag har ju då målat klart i köket nu. Faktiskt. Det känns skönt att ha det klart. Jag filmade det i den bloggen som skulle kommit upp i veckan. Men nu blir det ju inte så. Så jag tänkte jag skulle visa er. Här då. Så har jag tagit ner hyllorna. Vi hade ju två hyllor här. Ganska tjocka. Som var i samma trä. Från samma trä. Alltså samma plankor så att säga. Som bänkskivan på köksön. Så jag tog bort dem för att jag skulle kunna måla. Men sen insåg jag att det blev nog faktiskt bättre utan dem. För det blev väldigt... Det blev lite mer ljusare upplever jag. Så jag tror att jag ska sätta ut dem någon annanstans. Jag tror att det får vara så här. Är tanken. Och sen målade jag även in listerna i samma färg. Både det fönstret. Jag målade runt detta fönster. Och jag målade runt in dörren också. Vilket jag tyckte. Dörren tyckte jag verkligen blev så mycket bättre. För att man... Alltså, det blev så mycket vitt innan, så att säga. För taket är ju vitt också. Men det känns som att dörren kom fram mycket mer. För jag tycker den där dörren är väldigt fin. Så det känns som att den fick lite mer uppmärksamhet, så att säga. Men planen då... Här... Så har jag tänkt att vi ska sätta en... Ja, en list här, liksom. Som följer här. Samma sak där borta. Så det blir lite mer enhetligt. Eller vad man säger. Jag såg att vi hade också en gammal knoppbräda. I drängstugan. Om jag inte minns fel så har jag för mig att det var lite mindre knoppar på den. Så jag tänkte om den är i rätt längd så kanske vi kan sätta den här över då. Och sen bara ha en vanlig list där. Så att man kanske kan hänga lite saker där på det köksredskap och sånt. Och sen, mina vänner, jag ska visa er. Jag är så taggad. Jag har ju funderat, eller jag har ju velat länge ha fler lampor här i köket. Och då mestadels liksom över här. Inte fönsterlampor utan som hänger ner från taket. Och jag hittade den absoluta perfekta lampan, någonsin, som jag är helt förälskad i. Jag ska se om jag kan hitta den. Och nu tror jag att det kommer bli ännu bättre. Att jag tänker liksom att jag ska, se om jag kan visa er. Hänga en här över, så jag hänger en där. Och sen hänga en över fönstret, så det blir två stycken där. Jag tänkte tre först, så två liksom över den här delen och sen en över fönstret. Men jag tror att det blir lite mycket, plus att de var inte jättebilliga heller. Så jag tänker att två räcker. Jag ska visa er. Jag tycker att den här är fruktansvärt fin. Men gud, vad svårt det var att hitta den. Här ska vi se. Så här ser den ut. Dun, dun, dun. Alltså snälla, hur fin? Hur fin var inte den här? Alltså jag älskar verkligen den här stilen på lampa. Titta, så himla snyggt. Sådär något tänker jag liksom. Och jag hittade en sida som hade rea på dem just nu. För en kostar vanligtvis 1025 typ. Och den är ju inte stor lampa. Jag tänkte jag skulle visa mig hur jag såg med en hand. Så jag... Ursäkta mig, jag är lite snorig. Vänta lite. Så, ursäkta. Jag är pollenallergiker och jag har gravidsnuva. Kul. Men en kostar vanligtvis 1025 tror jag. Och nu var det rabatt på den så den kostade 784 eller något för en. Så då kände jag att, nej. Då köper jag två stycken. Så... Jag beställde dem förut. Jag är så taggad. Det låter ju jättefjantigt typ över lampor. Men
Jag är så taggad, jag tror det kommer bli jättefint. Och de skulle komma redan imorgon, så då kan ju vi hämta ut dem imorgon. Djurkällan där var självklart slut på den webbsidan jag beställde ifrån. Så, och jag beställde från kitchentime.se. Så jag fick beställa från Nordic Nest, tror jag. Ja, de heter. Djurkällan fick jag beställa därifrån för att den var slut, tror jag. Eller det var något som inte funkade i alla fall när jag försökte beställa den på kitchentime. Så de kommer nog inte imorgon. De kommer nog nästa vecka istället. Men det är inte hela världen. Så taggad på att få hem dem. Åh, det ska bli så fint. Så ja, men jag vet inte om vi har typ någon liten något virke i lagården eller något som man kan använda och göra till en list. Jag vet inte riktigt. Jag tänker att jag ska försöka få Kalle att kika på det i helgen helt enkelt. Men jag har målet klart. Tvätten är snart klar, så jag ska kika på den. Men jag ska nog bara sätta mig ner en liten stund. Jag får ju verkligen så här extrema extrema sammandragningar när jag har grejat lite för mycket. Nu är tvättmaskinen klar. Eller torktumlaren. Slash tvättmaskinen. Så jag ska försöka bara sätta mig ner i magen en liten stund. Gud, jag känner mig inte som världens snyggaste morsa idag. Flätigt hår och mjukisbyxor och ja. Men vad gör det? Allt för att man ska känna sig bekväm. Speciellt när man är höggravid. Ska vi åka och hämta Figo. Oj, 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 oj. Farthinder. Åh, åh. Titta, du kan ju. Vad duktig du är. Oj, oj, oj. Måste, jag tror att du kanske får släppa Ninis, älskling. Mamma kan ta den, ja. Ja, okej. Så ja. Och du är duktig. Låter det så? Kommer du runt där, eller? Så, nu kommer du runt. Nej, men du mobilen. Så. Nu har... Ska du luta dig bakåt? Ska du skönare för dig? Luta dig bakåt. Så. Jag och Vingo har badat. Han har ju älskat att bada senaste tiden. Och sen nu helt plötsligt typ senaste dagarna så han bara nej, absolut vägrat. Så till slut när det var jag som badade så gick det. Han är supertrött, det syns verkligen. Han dricker ju alltid fortfarande en flaska ersättning varje morgon och kväll. Han vaknade vid 20:05 eller något morse, lite för tidigt. Så han, och så sover han inte på förskolan längre, så han är jättetrött. Vi ska sova, jag tror han kommer somna fort. Men jag kom på att jag glömde ju att visa vilket företag eller vad det var för lampa. Global Lighting heter märket, kan man väl säga. Väldigt tjusig lampa. Så ja, frågan är bara, alltså jag vet att det kommer vara svårt att få upp den. Jag gissar på, för vi har ett uttag över fönstret i köket. Och jag har ju tänkt sätta en så här, över fönstret eller framför fönstret och sen en lite längre till vänster. Två stycken så. Så jag tänkte om man skulle kunna sammankoppla dem på något sätt. Och sen sätta dem i samma uttag. Vi får se. Men det löser väl sig. De kommer nog inte komma upp direkt dock. Men då har jag ju dem i alla fall. Men jag ska borsta tänderna på den här. När han är klar. Gud, trott älskling. Det blir skönt att sova. Ja. Borsta tänderna och ta på pyjamas. Nu ska vi se.
är det fredag. Härligt. Klockan är 8:30 ungefär. Jag lämnade Viggo på förskolan för en timme sen. Jag tänkte, eller jag är på väg in till Tranås för att jag tänkte handla lite. Det behövs lite mat, bland annat. Och sen, jag tänkte också faktiskt att jag skulle hoppa in på Lindex. För de har ju det faktiskt i Tranås. Tror det eller ej. Viggo behöver nya kläder. Igen. Alltså jag tycker jag köper så här speciellt byxor till honom hela tiden. Men han är ju den åldern nu med, alltså de slits ju ut ganska ordentligt, speciellt byxor. Jag såg nu att de senaste jag köpte hade slitits så att det är snart hål i typ knäna. Och han har typ vuxit ur så mycket kläder. Han växer så himla mycket. Så jag hade tänkt att köpa lite kläder. Så se om jag hittar någonting. Jag tänker bara lite basic grejer typ. Det är 2 veckor kvar till B4. Exakt. Nästa fredag, alltså fredag nästa vecka, motsvarar då Viggo kom. För Viggo kom en vecka för tidigt. Men jag har inga känningar. Jag har lite sammandragningar, men det har jag haft länge. Så det är ingenting. Så det hade ju inte gjort någonting om hon kom lite tidigare, liksom, så känner jag. Men vi får se, hon kommer väl när hon kommer. Det är väl ingenting man ska stressa på, antar jag. Så vi får se. Dags att köpa blöjor till lilla syster. Jag hittar så mycket ändå. 3 par byxor och 3 par basic tröjor. Lite strumpor till Viggo, men alltså jag vill ju typ lite bara gå här nu. Jag har tillräckligt med kläder till lilla syster. Men ja. Alltså titta så fint. Åh nej, jag ska inte. Nu har Viggo kläder så han klarar sig. Oh, ett litet tag i alla fall. Alltså de här strumporna. Jag tyckte de var så söta. Halkisar på mig, det är viktigt. Jag köpte 3 stycken par såna här basic tröjor. Vanlig blå. En med lite oäsebilar. Och en grön. Och sen köpte jag såna här, har de fast mörkgrå. Jag tycker de är så himla fina. Så jag köpte ett par i ljus färg som inte kommer vara ljusa så länge. Ett par i grön. Och sen oäsebilar igen. Och de här, alltså jag tycker de här är så himla bra. Eftersom de är så varma. Eller liksom mjuka inuti. Sen jag antar, jag kan tänka mig att det kanske blir lite för varmt att ha dem på sommaren, de här, fast då går de ju oftast i shorts liksom, spelar ingen roll. Så nu har han kläder, nöjd, och strumpor behövde han med, så jag ska slänga in det här i tvätten, tänkte jag. Det känns också som att jag fick faktiskt väldigt mycket för pengarna på ICA. Ja, jag vet inte om jag orkar lägga upp allting så ni får se, men alltså väldigt så här, jag köpte det vanliga, alltså mejerier, bröd, skafferi, grejer, torrvaror liksom, och jag tror Kalle kommer bli så glad. De här kostade 20 kronor styck, så känner jag inte att köpa 2 stycken. Kalle älskar ju postmust, eller han älskar julmust, han tycker inte det är samma sak, men det är ju samma sak, det är ju bara, alltså julmust smakar ju bättre för att det är jul. Så är det ju. Så jag köpte 2 sådana till honom också. Så köpte jag lite taco-grejer. Jag köpte en sån här skinkbomb. Som jag kan äta idag. Så kan vi laga mat sen. När Kalle har kommit hem. Jag har hämtat Viggo. Det känns bra. Det känns som att vi fick ganska mycket för pengarna faktiskt. Och sen köpte jag... De hade inte de vanliga våtsuvetterna. Jag tror det är Libro våtsuvetter. Som vi brukar köpa. De var slut. Så jag tog ICAs oparfumerade. Jag tänkte lägga en i förlossningsväskan. Och sen, det här är ju till lilla syster. Då. Och sen... Åh, jag köpte blöjor! Åh, jag kände fan att... Okej, 2 veckor kvar. Man vet aldrig.
Vi köper två stycken. Så vi köper två stycken newborn. Gud. Så spännande. Och sen, Viggo äter ju fortfarande ersättning, som jag har sagt innan. En flaska morgon och en flaska kväll. Jag vet inte när vi kommer sluta med det faktiskt. Det känns som att han... han typ tycker om det. Jag tror inte att han typ kommer vilja sluta på det på ett tag. Och vad jag förstår så är det inget farligt heller för dem att göra det. Men jag hittade att vi använde ju Nan. De hade en ny. En femma. De har haft upp till fyra innan. Och fyra har varit från 18 månader. Den här var från 24 månader. Så från 2 år. Och det här var med... Unique formula that contains iron, calcium and vitamin D without palm oil. Så det var ju bra. Det kände jag så här. Ja, men då tar jag en sån istället. Det kanske är lite mer anpassat för han är lite äldre liksom. Så då tar vi en sån. Men ja. Åh, jag köpte munkar. Jag skulle inte köpa mer. Men sen så såg jag att... ja, de ligger i den här... men du, ja. De hade någon liten marknad ute på torget idag. Så då såg jag att det låg, det var, de höll på med munkar där. Så då köpte jag några. För det är så gott faktiskt. Oj. Men jag ska plocka in det här nu, tänkte jag. Vi slänger i en tvättsäck med Viggos kläder så han kan ha det. Jag hittade en ny Sunlight smak. Jag känner att vi måste testa. Den såg väldigt god ut. Jag tror att jag har sett den. Men jag har inte köpt den innan. Iced tea, peach and love. Ska se. Jag tror det fanns en typ i citron med. Du fick en fin vinkel. Men jag tyckte det här. Lätt godare med peach and love. Jag tror det är väl godare med is. Den var god. Faktiskt väldigt god. Jag brukar dricka... Gud, älskar Funlight verkligen. Jag brukar dricka den här. Den är också väldigt god. Limited edition pink lemonade. Men ja, den var väldigt god. Recommend. Recommend, recommend. Måste nästan testa den andra med då sen. Jag ska ta en mugg. Kalle är lite konstig, vad jag tycker. Han tycker typ bara om vanliga, naturella eller så här sockrade munkar. Så jag tog 3 sådana till han och 3 knäck till mig. Så jag ska ta en sån nu, tänkte jag. Och sen köpte jag på Lindex. Alltså jag... oj, här nere för mig. Jag tycker det är så fint med nagellack. Men det är ingenting jag använder så ofta för att jag... alltså jag vet inte, jag har lite så här... jag använder inte det så ofta. Jag vet inte varför. Jag tycker jag borde göra det för att det är väldigt fint. Så jag köpte faktiskt 2 stycken olika idag. Jag tycker ju svart är så snyggt. Men jag vet inte om jag klarar av att ha svart. Ni fattar typ. Alltså jag tycker det är skitsnyggt men jag vet inte om det liksom... jag vet inte om jag kan rocka det så att säga. Munk. Ni får ursäkta tvättmaskinen och pumpen som låter. Där är den. Klockan är alldeles strax 1. Jag ska hämta Viggo i 2 idag. Men mina lampor hade kommit. Så jag tänkte bara att jag skulle åka in till Aneby och hämta dem. Det är ju liksom...
Jag tar det 5 minuter in till Arnby från Viggos förskola. Så jag tänker jag hämtar dem först och sen hämtar jag honom på vägen hem. Men jag bara kände att jag ville bara fräscha upp mig lite. Smått. Gud, den här concealern är lite, lite ljus. Kände jag. Wow, alltså jag vågar inte ta upp den här. En lampa. Fy, vad jag dör. Vi ska visa dig. En lampa. Ja, en lampa där, ja. Vi ska uppe. Ser ni liksom själva glaset här? Gud. Jag förstår varför de kostade 1000. Fast jag köpte på rea, men annars... Man ser ju liksom, om man känner på dem, att de är väldigt väl kvalitet liksom. Ska du cykla? Ja. Är du försiktig bara då? Ja. Okej, ska vi ta upp bara för att titta försiktigt. Tror ni jag får ner den igen sen? Alltså gud, jag vågar inte. Mamma vågar inte, vi stoppar ner den igen. Vill du ha den tröjan? Ja. Och titta, då har du bara matchande byxor till. Ja. Vill du ha den? Ja. Kom då, så tar vi på dig. Mastern och bussar. Ja, matchande byxor. Det är fina byxor. Matchande byxor, ja. Är det racerbilar på? Ja. Ja. Det är den. Jättehäftigt. Vad är pappa? Pappa är och hämtar hö med farfar. Ja, vi är 8 och heter hö. Ja, jag vet. Men vet du vad? De är snart hemma. Alltså, de här passar ju perfekt. Det här är ju 98. Nej, jag vill ha dem. Ja, vi ska ta på dem. Passar jättebra ju. Jag tror de skulle vara lite stora, men nu var de inte. Nej. Du växer, då. Du är ju så stor. Titta vad bra de passar. Ja. Får vi se telefonen då? Mamma. Ja? Det är min teddy. Är den slut? Ja, jag har ännu mer. Vill du ha ännu mer? Titta, man får till med ett skål. Wow, Kalle. Din son vill ha ännu mer. Ja, jag har ännu mer. Åh, gud. Viggo ligger och sover. Klockan är 7:30. Och nu ska vi göra Libra-pizza. Så himla gott. Eller jag ska göra till mig. Jag vet inte när Kalle vill ha, så han får göra en egen sen. Jag vet inte om ni har testat det, men alltså allvarligt, köp Libra-bröd. Finns det på Ica. Gör en egen tomatsås med bara krossade tomater, salt, oregano, basilika och svartpeppar har jag i bara. Jag höftar lite på mängden. Och sen på med toppingen du vill ha. Och sen in i ugnen på typ 180 grader i typ 15 minuter. Alltså det blir så gott. Och nu ska jag bara vänta på att ugnen ska bli klar. Sen ska jag stå inne. Sen ska jag få äta gott. Jag från framtiden, helt enkelt. Nu, jag hade tänkt att jag kanske skulle dela upp den här vlogghelgen till 2 vloggar istället. För jag tror att den kan bli väldigt, väldigt, väldigt lång annars.
Så jag glömde ju självklart spela in ett avslut till er. Så då gör vi som så att vi avslutar den här vloggen här. Och sen nästa vlogg ni syns blir... Ja, nästa gång jag laddar upp, men det blir ju idag för mig. För jag filmar det här på lördagen. För jag glömde filmen igår. Så ja. Men tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Hoppas ni tyckte om den. Glöm inte att ge en tumme upp. Kommentera jättegärna och prenumerera. Så blir jag så himla glad. Så syns vi då i nästa uppdatering helt enkelt. Puss och kram. Hejdå.